God morgon. Det kan också vara god förmiddag, god middag eller god kväll. Men det här är våran wake-up-workout. Så det här är den typen av yoga som jag praktiserar direkt på morgonen, eh, eller när jag behöver en genomkörare för hela kroppen. Så börja med att ta fram din yogamatta och sätt dig bekvämt. Du kan sitta så som jag satt precis, eller med korslagda ben. Du kan sitta upp på en filt för att komma upp lite högre med höfterna. Så bara så att du känner dig bekväm. Börja, slut ögonen och fokusera på ditt andetag. Sätt intentionen med den här sessionen som du har framför dig. Vad är det du vill kalla in? Vad är det du är sugen på? Vad är det du vill boosta ditt system med? Är det med lugn och ro, eller är det med energi? Så sätt in intention, börja fördjupa ditt andetag, in genom näsan, ut genom näsan. Och kanske om det finns några slaggprodukter eller någon trötthet, någon stress som ligger kvar, vilket det nog gör hos de flesta av oss, så kan du andas ut genom munnen några gånger. Skaka lite, rör på dig så att det inte blir för perfekt. Sen kopplar du an till din Ujai, the victorious breath. Ett boostande, segrande andetag. In genom näsan, ut genom näsan. Expandera runt dina revben. Du kan sätta händerna som jag gör, på det här sättet. Eller krama dina revben på det här sättet. Och verkligen knyt an till ditt andetag, för du kommer ha igen det sen under resten av passet. Så inandningen i revbenen, när du andas ut drar naven in upp mot ryggraden. Få det här stödet i de djupa magmusklerna. Börja lyfta energin uppåt, uppåt, uppåt. Lätt susande, brusande lät i ditt andetag. Slicka dina läppar, mjuka käkar. Öppna ögonen om du har haft dem slutna, svep armarna upp. Låter händerna mötas för intentionen rakt ner mot ditt hjärta, ner i dina höfter i jorden. Gör det två gånger till. Vad är du sugen på? Vad vill du kalla in med den här sekvensen på mattan idag? Nästa gång händerna kommer upp så möts vi där uppe tillsammans. Börja göra en uppvärmningssekvens för överkroppen. Andas ut i sidled. Så tillåter du dig själv att gå mjukt från sida till sida. Behöver inte vara i mitt tempo utan tänk mer som en katt skulle stretcha på morgonen. Öppnar upp mellan revbenen, släpper loss den där stelheten i bröstkorgen. Och sen så går du in och gör twistar istället. Så Ena sidan. Och Släpp det här att det ska vara perfekt, eller att du ska ha um, god teknik så här tidigt in. Utan det här är mer bara som en tandtråd, en rengöring i nervsystemet, i fascian i kroppen. Ett sånt andetag till. Bara Lite händer. Och om du har korslagda ben som jag, så kan du byta fot över. Man har alltid en preferens om man sitter. Och så kan du göra lite... Handleder, sträcker fram en arm, andas ut, sänker axeln, öppnar upp hjärtat. Andra sidan. Sträcker fram, sänker ner axeln, andas ut genom munnen. Och så Fläta dina händer samman, pressa dem rakt upp i taket. Öppna upp armhålen, lyft axlarna upp till öronen. Gör dig själv så lång, lång, lång och energifylld som möjligt. Lyfter samtidigt som du rotar sittbenen ner. Lyft handflatorna upp, upp, upp. upp, upp. Ett andetag till. Andas ut energivande eller hur? Så tar du det andra greppet, det där som inte känns som ditt eget. Och så flexar du händerna upp, och så hela vägen upp. Upp, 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 upp. Tryck ner sittbenen, lyft all energi. Upp, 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 upp. axlarna också. Slappna av i käkarna. Ett andetag till, maxa energin. Andas ut. Kommer ner. Kom över på alla fyra. Händerna under axlarna, knäna under höfterna, för katt och ko. Jag gillar att klicka i mina tio tår, för då får jag igång fascian i fötterna också, vilket jag oftast tycker hjälper fascian i hela kroppen. Så låt rörelsen gå mjukt genom ryggraden, lite godis för att vakna upp längs ryggraden. Stanna sen kvar i en lång rak ryggrad. Nu klicka i tårna om du inte redan har haft det lyft knäna en centimeter från golvet och börja koppla på din core igen. Så knyt an till din Uja i ditt andetag. Expandera revbenen 360 grader runt hjärtat och dra naven mot ryggraden när du andas ut. Ett andetag till här. Så nära golvet som det möjligt går. Och kom ner på knäna, andas ut genom munnen. Vinkla fingertopparna bak, lite kärlek till axlar och händer. Andas ut, luta dig bak, handflatorna lyfter. Andas in, luta dig fram. Bygger upp för våra solhälsningar som ska komma i mitten av passet. Luta dig bak. Och kommer fram, ett andetag till. Sista gången, luta dig bak, öppna handleder under armar. Stanna kvar, vinkla fram fingertopparna så att de pekar rakt fram igen. Stålmannen eller Stålkvinnan, lyft höger arm upp, låt armen vara i linje med örat. Lyft armen så högt som det någonsin går. Dra vänster ben ner, golvet, tårna ner. Dra naveln mot ryggraden, hitta stödet. Stanna där, eller lyft tårna någon centimeter från golvet. Andas ut, panna, knä. Kan Ta tag med handen, dra knät in mot dig, och sen isär. Gör det en två till tre gånger till i ditt eget tempo. Krama ut luften. Expandera in. Rörlighet och styrka i din kärna. Börja vigga upp värmen. Och stanna sen ner. Kom ner på alla fyra. Pressa bak i barnets position. Platta fötter, armarna framför eller bakom dig. Andas ut genom munnen. Gunga lite sida-sida. Släpper spänningar, så kom ihåg i yogan så vill vi aktivera, inte spänna och överprestera. Kom upp på alla fyra igen. Katt och ko, runda svanka. Jag brukar andas ut genom munnen, speciellt så här den här typen av pasta. Det är en wake up-workout, jag vill släppa bort det som inte tjänar mig, och bjuda in det som jag vill ha mer av. Stanna sen kvar i en lång rak ryggrad, Stålkvinnan på andra sidan, vänster arm upp, armen i linje med örat. Höger ben långt bak, tårna i golvet, skopa in naven mot ryggraden. Lång, ländrygg och kanske lyft foten från golvet. Panna mot knä, andas ut, ta hjälp med handen. Vi är oftast stelare än någonsin när vi har spänningar, stressade och när vi har sovit. Så in nära, hjälp med handen och långt isär. Och det är helt okej okay, såklart om pannan inte nuddar knät. Låt det ta lite tid. Andas in isär och landa sen ner på alla fyra. Du mockar svanäsarna nedåtgående hund. Så för nybörjare, utgå ifrån det här avståndet. Axlar i linje med händer, knä och höfter i linje med varandra. För dig som har yogat ett tag och vill börja utveckla din hund, så flyttar du fram händerna så att du har dem lite längre framför dig, så att du får något längre hund. Behåll neutral svank, lyft sittbenen upp mot taket och din morgonhund, trampar du igenom höger vänsterben. att du i trampade vatten, börja värma upp vaderna, baksida lår. Släpp nacken, släpp huvudet. och igen behöver inte vara den här perfekta tekniken utan mer att mjuka upp lederna, mjuka upp ledvätskan, få igång systemet. Vandra sen med fötterna längst fram mot mattan, Böj på benen. kan komma upp på fingertopparna, blir lite lättare. dra höftbrett avstånd. Två knytnävar får plats mellan tårna. Två knytnävar får plats mellan hälarna. Böj på benen rejält. Ta tag om dina armbågar. Gunga kroppen sida till sida. Så lealös som möjligt. Ofta kan man känna att man inte alls är lelös så här på morgonkvisten. Och det är helt okej. Okay. Sätt intentionen, låt det komma. Det är därför vi är här. Släpp armbågarna, böj på benen, rulla hela vägen upp. Svep armarna som att du tog av dig en tight t-shirt eller för tighta muskler. Och landa dig själv i ståendet. haddasana. En klassisk global yogasolhälsning, min favorit att göra dagligen. Andas in, svep armarna upp. Andas ut, rulla ner som att krypa ner i en liten kakburk. Händerna i golvet. Höger fot långt bak, syk på steget, sätt ner tårna långt bakom dig. Feminin lunch. Vi har det här tre andetag. Platta ut den bakre foten, andas in, backa höften lite. Andas ut genom munnen, skjut fram höften av vänsterknät. Gör har det här två till tre gånger till i ditt eget tempo. Öppna munnen. Oh, ut med stelheten. Andas ut genom munnen. Mycket bra. Händerna i golvet, hundens position. Adho mukha rumpan upp, huvudet Lätt böjda ben eller raka. Planka, andas in. Knä, hjärta, haka, andas ut. Glid igenom till din variation av kobra. Och kom tillbaka till hundens position, andas ut. Höger ben uppåt, bakåt, parallella höfter andas in. Knät mot pannan, foten mellan händerna, andas ut. Bak knät, ner i golvet, maskulin lunch, Jucka fram höften, armarna rakt upp mot taket. Andas ut genom munnen, kliv fram. Böj på benen rejält, svep hela vägen upp. Känner du öppna baksidan av kroppen. Och kom direkt ner, vänster sida. Jag gillar att rulla ner, artikulera. Helt okej okay om du behöver ta fler andetag. Vänster ben bak, andas in. Sug på steget. Sätt ner knät, foten, platta ut foten bakom dig. Feminin lansch. Feminin lansch är mer av en bakåtfällning. En öppning i höftens framsida. Men också hela vägen bak i ländryggen, bröstet och axlarna. Ett andetag till. Andas ut genom munnen. kliver till hundens position. Rumpan upp, huvudet ner. Trampa lite. Mjuka läppar. Kom till planka, andas in. Knä, hjärta, haka. Andas ut. Glid igenom till din kobra. Le med nyckelbenen. Kom tillbaka till hunden, andas ut. Vänster ben upp, andas in. Parallella höfter. Knät mot pannan, foten kliver fram, andas ut. Om den inte kommer fram hela vägen, ta tag under vaden, flytta fram den. Maskulin lunch. Jucka fram höften, armen upp, andas in. Kliv längst fram på mattan. Andas ut. Hela vägen upp, andas in och landa dig själv i tadasana, bergspositionen. Andas ut. Kliv nu tätt ihop med fötterna, för solhälsning. A. Dags att få pulsen lite mer. Så Vi kommer först göra det långsamt, och sen så ökar vi tempot. Och det är helt okej okay efterhand som, att du lämnar mitt tempo och kör på i ditt eget tempo, beroende på vilken vibe du vill skapa i kroppen. idag. Tadasana. Sätt intentionen. Vikten jämnt fördelad. Lyftet i bröstkorgen. Le i bli inte för seriös. Mjukt ansikte. Let's go. Urdva, hastasana, armarna upp. Andas in. framåt framåtfällning. Andas ut. Urdva, hastanasana, halvvägs upp. Andas in. Kliv eller hoppa till chaturanga dandasana. Armhävning. Andas ut. Kobra eller uppåtgående hund. Andas in. Nedåtgående hund. Andas ut. Stanna fem andetag nu, första rundan. Och mina fem andetag kanske inte är exakt som dina fem andetag. Så gå i din egen takt. In genom näsan, ut genom näsan. Ett andetag till. När du andas ut, titta fram på dina händer, böj på benen, hoppa eller kliv. Längst fram på mattan. Tätt ihop med fötterna, arda med näsan halvvägs upp. Upp näsan hela vägen ner, lätt böjda ben. Hela vägen upp. Som ett flygplan, rak ryggrad, hela vägen upp. Och tadasarna andas ut. Där har vi det, flödar vi på. Andas in, armarna upp. Andas ut, framåtfällning. Andas in, halvvägs upp. Andas ut, chaturanga. Andas in, öörrva mucka. Andas ut, aa Andas in, håll kvar. Andas ut, hoppa kliv längst fram. Andas in halvvägs upp. Andas ut hela vägen ner. Andas in hela vägen upp. Andas ut, hadasana. Två till. Andas in, armarna upp. Andas ut, fäll hela vägen fram. Andas in halvvägs upp. Andas ut, chaturanga. Andas in, urdva betyder upp. Andas ut, ado betyder ner. Andas in, håll kvar. Andas ut, hoppa, kliv fram. Andas in, halvvägs upp. Andas ut, bygga hela vägen ner. Andas in, armarna upp. Andas ut, ta dasan bergspositionen. Andas in, armarna upp, energi in. Andas ut, fäll fram. Låt det bli som meditation. Andas in, halvvägs upp. Andas ut, chaktoranga. Andas in, urva. Andas ut, ado. Andas in, håll kvar. Andas ut, hoppa, kliv fram. Andas in halvvägs upp. Andas ut hela vägen ner. Andas in hela vägen upp. Andas ut, ta en halv till. I hunden. Andas in armarna upp. Andas ut, Fäller fram. Andas in halvvägs upp. Andas ut, chap Andas in, Ördva. Andas ut, ado. Andas ut genom munnen. En gång. Tillåt din puls att slå. Lyssna på ditt hjärta. Förhoppningsvis har du fått igång blodcirkulationen. Stanna i hundens position i fem andetag till. Så Det är underbart med solhälsningar. Och jag älskar att göra dem på morgonen speciellt. eller när jag behöver energin. Pulsen går upp, arbetar genom hela kroppen. Ta Två andetag kvar i hunden. Ujaj. Slicka dina läppar, andas ut genom munnen om du behöver. Så går vi in i lite mer core och kontakt innan det är dags att börja varva ner. Lyfter höger ben upp, trebent hund. Ta höger knä mot höger armbåge. Tryck fram knät så långt fram du kan. Andas in trebent hund. Nu där vänster armbåge, andas ut. Upp i taket, andas in, trebent hund, knät mot pannan, kliv foten längst fram på tre, på två, på en. Lyft fram med vaden, sista biten. 90 graders vinkel i det främre benet. Arbeta aktivt med vänsterbenet. Lyft fingertopparna från golvet. Och verkligen dra bak höger höft. Låt det kännas i höger säte. Få in värmen så att vi kan sen gå djupa i höftöppningarna. Tänk att du drar ihop yogamattan istället för att pressa i säden för att aktivera insida låg. Ett andetag till. Ditt val, vila i barnet, gå till hunden, eller följ med mig på en trebent vinyasa. Plankandas in, armhävning andas ut. Uppåtgående hund andas in, nedåtgående hund andas ut. Vänster sida, vänster ben upp, andas in parallella höfter. Vänster knä, vänster armbåge, andas ut. Upp i taket, andas in. Höger armbåge, andas ut. Tillbaka upp i taket, andas in. Knät mot pannan, kliv längst fram på tre. På två, på ett. Lyft fram foten, sista bitarna. Upp på fingertopparna, gasa höger foten. Böj vänster ben, mycket. dra vänster rumpa bak. Lyft fingertopparna från golvet, andas. Låt det verkligen kännas i vänster rumpa. Dra bröstet fram. Fuska inte och lägg magen på vänster Utan någon millimeter däremellan. Böj vänsterbenet mycket. Sista andetaget. Vinjasa hunden eller barnet, valet är ditt. Tre andetag, vad du än väljer att arbeta med. Vad är du sugen på? Vad vill du ha in med det här? Sista djupa andetaget i hunden. Vi möts alla i en planka. Jag älskar att få upp pulsen på morgonen, så att jag är varm resten av dagen. Så vi tar knä mot armbåge, planka Dra naveln mot ryggraden. Och så har du cirka 30 sekunder där du kan öka tempot. Gå lite snabbare för att hitta den här jamman. Nästan som en kapalabati eller breath of fire. Okay, jag vill att jag har fem sekunder till. Att du ökar tempot lite. Att du har de här spikvaka armarna. Jag vet att du klarar det här sista tre, sista två, sista ett. Pressa tillbaka till hundens position. Andas ut genom munnen släpper käkarna och så låter du pulsen kännas i hela din kropp. Det är det vi är ute efter. Det är ingen fara. Det betyder att du arbetar och att du blir bättre, starkare och får framför allt tillgång till mer energi. Kommer ner på alla fyra. ska jobba in lite twistar nu när vi är varma. Så utgå ifrån alla fyra. Lyft höger arm upp. Trä höger arm som nål och tråd, ner i golvet. Gör det dynamiskt till att börja med, två, tre andetag. Hela vägen igenom. Öppna bröstet. Nästa gång du kommer ner i golvet, stanna kvar där. Kanske flytta knäna någon millimeter, centimeter, så att du känner att du har utrymme mellan armen och knäna. Kanske flytta ut vänsterarmen, gunga dig själv lite för att fördjupa twisten. När du gungar med armen som jag visar här, då går twisten djupare i bröstryggen. När du gungar med rumpan som jag visar nu, då går rotationen djupare i ländryggen. Och som alltid när vi jobbar med twister så är det väldigt viktigt att svanka, så att du har den här neutrala ryggraden. Försök att inte runda den. Stanna där, eller om det känns lockande så lyfter du vänster ben upp, för att få en höftöppning, och sträcker ut i faschen. Ett andetag. Kommer hela vägen ner med knät. Om du har lyft det, lyft nu istället. Vänster arm tror jag det är, ja, ganska säker vänster arm. Handen bak på ländryggen, stanna där, eller gå bak. Bind höger insida lår. Du kan stanna där, eller massera vänster axel. Slappna av i ansiktet, gör vad du vill med tårna. Ett andetag. Som att rensa. Kom upp på alla fyra. Andra sidan. Vänster arm upp. Tränål och tråd hela vägen igenom. Två till tre andetag till. Jobba i ditt eget tempo, din egen andningsrytm. Nästa gång du kommer ner i golvet, stanna kvar där. Vi möts i mattan. Justera armarna, justera benen så att du känner att du har plats på yogamattan. Så att du känner dig något så so när bekväm. Gunga sig lite med höften. Dra benen bak. Gunga med överkroppen. Andas ut genom munnen. Stanna här, eller lyft höger ben. Uppåt bakåt, öppna höften. Känn den här extensionen ifrån fingrarna till tårna. Antingen så Kommer du ner på knät om du har haft det uppe i luften och lyfter sen höger arm. Stanna på ländryggen eller gå bakåt och ta tag. Insida, vänster lår. Kanske vänster hand kan massera höger axel. Och igen, dra höger sittben rumpa bak så blir öppningen djupare. Ett tag till. Ut ut ut, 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 ut. Kom upp på alla fyra. Den här gången korsar benen eller på valfritt sätt ta dig över till sittande. Fortsätt rotationerna sittande. Tycker du att det är svårt att sitta, att du stel i baksida lås, ta en filt någonting så du kommer upp och kan sitta med ett så neutralt bäcken som möjligt. Vänster ben fram, höger ben korsar över. Nära knät blir lite lättare, upp mot sätet lite mer utmanande. Så någonstans där det känns intressant för dig att vara. Höger arm bakom dig som ett stöd, som en andra ryggrad. Vänster arm upp. Andas ut, twistar runt. Vi börjar med en liten snällare twist. Avslappnad nacke, tänk att rotationen ska ske i ryggraden. Framförallt i nedre delen av ryggen och i bröstryggen. Andas ut genom munnen. Fin balans mellan att vara närvarande och aktiv, och att inte vara spänd. Ta en liten mjuk mottwist åt andra hållet. Sträcker fram benet framför dig, byter ben, andra benet över. Vänster hand bakom dig som en andra ryggrad. Höger arm upp för förlängning. Krama runt knät, så att du har plats för dig själv. Så I rotationerna att vi vill ha den här längden, padasana, känslan, bergspositionen i ryggraden. Och sen rotera. Om vi går för snabbt och för intensivt, så pressar vi oss själva, och då är det svårt för rotationen att ske. Så, någonstans i mitten. Mjuk, djup andning. Valfritt fokus med blicken, eller sluten blick, mjuka läppar, mot twist. Kommer komma över och arbeta med våra bakåtfällningar. Korsa benen, kom upp på alla fyra. Om yogamattan är tunn så kan du vika den dubbel eller lägga en filt under knäna. Tårna i golvet eller platta fötter, det är det som känns bäst för dina knän. Höftbrett mellan fötterna. Skopa svanskotan in under dig, den här aktiveringen av säte, baksida lår, benen och sen hela torson. Fäll kniven. Så först bygger vi styrkan, neutraliserar och andas ut, dra dig upp. Gör det två gånger till. Gå så långt bak som det känns spännande. Andas ut på vägen upp. Inga, inga russinmunnar här. Så andas ut genom munnen. Bra. Kamelen stannar kvar uppe. Fingertopparna, om det går, pekar dem uppåt. Annars är det helt okej att de pekar ner i ländryggen. Här gillar jag att verkligen klicka i tårna om du inte redan har det. Höften fram, bröstet upp. Åh, det finns ingenting bättre än bakåtföljningar på morgonen. Att verkligen sätta intentionen, hållningen, inför dagen som ska komma. Stärk hela baksidan av kroppen. Öppna och lyft fram framsidan av kroppen. Ett andetag till, lyft bröstkorgen upp. Kom hela vägen tillbaka till neutral. Släpp händerna, Platt ut fötterna, sitt ner. Ah, jag älskar att sluta ögonen. Ta något extra djupt andetag. Och uppleva, smaka på sötman av det som jag har gjort. Av det som du har gjort. Att stanna upp och Smaka på resultaten. Omgång två, sista kamelen. Igen. Den här gången går jättebra att stanna kvar med händerna i ländryggen, eller följa med mig. Det ska absolut inte göra ont i ländryggen, det kommer kännas, men inte göra ont. Så höften fram, bröstet upp. Det går jättebra att stanna här, släppa händerna bak och stanna här, det här kräver ganska mycket styrka. Om det är tillgängligt, kom bak med händerna på hälarna, höften fram, raka armar. Bröstet upp. och Är du här och det känns som att du har en fin, jämn båge i kroppen, då kommer det också kännas skönt att släppa huvudet. Släpp ut refragman, släpp av i magen, ett andetag till. Kommer upp, och när du kommer ur positionen, tänk upp, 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 upp. Platta fötter, sitt bak. Mm, Njut av sensationerna. Känn efter om du vill ha handflatorna ner eller handflatorna upp. Det känns olika, vilken passar dig idag. Bli mjuk, mjuk. Fortsätt bakåtfällningarna. Kom över sittandes på sätet, rulla hela vägen ner liggandes, för halvbrygga och brygga. I halvbrygga, så härlarna inte för nära, utan se till att du har ett avstånd som passar dig. Lyfter upp, och här vill vi inte stanna i den här fitnessplankan, utan verkligen upp, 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 som en, ett fjärdedel av ett hjul, en cirkel. Tänk dig att ha magneter mellan insida lår, neutral, som om du står i tadasarna. Bröstet upp, här hjälper jag är verkligen, andetaget i bröstkorgen. Ganska avslappnad mage, ingen spänning i de raka bukmusklerna. Det jättebra att stanna här i femmande tag till. Följ med, om du vill, sätt händerna vid öronen, och kan peka ut åt sidan, eller mot axlarna. Sista alternativet, lyft upp till en full brygga. Kanske gå via toppen av huvudet, krama i armbågarna, och lyft hela vägen upp. Tänk att du lyfter diafragman, eller solaplexus rakt upp, avslappna nacken. Det går jättebra att lyfta hälarna, det är ett mer avslappnat sätt att komma upp, och att hålla positionen. Ett andetag till, var du än är. Kommer hela vägen ner. Och stanna kvar med fötterna i golvet, vila knäna in mot varandra, pressa händerna mot lårbenen och skjut dem lite bort från dig, för att neutralisera ländryggen. Slicka läpparna. Mycket mycket fint jobbat, vi är nästan hemma. Gunga knäna lite sida-sida. Och Efter den här neutraliseringen, när det känns bra i ländryggen, så kramar du knäna in mot bröstkorgen. Gunga dig själv lite mjukt sida-sida. Happy baby. Alltid ett bra sätt att börja dagen på, eller hur? Med lite happy baby. Gunga dig själv mjukt sida-sida. Kanske jag drar en fot mot ansiktet, jobba lite höftöppningar, dynamiskt, Bli inte för seriös. Jag tror inte att det är någon där ute som behöver öva på att bli mer seriös, utan lekfull, kärleksfull, öppen in i dagen. Gunga sen fram och tillbaka tills dess att du får upp så mycket fart att du kommer hela vägen upp sittande. Och det går jättebra att äh, avsluta liggandes i din avslappning. Men ibland upplever jag att när det är dags att sätta igång dagen så vill vi bygga energin upp, och då gillar jag att avsluta med en sittande meditation. Så valfritt, liggandes eller sittandes i någon minut. Slicka läpparna. Andas ut genom munnen. Svart, rökfärgat. Oro, stress, ångest, alla de där sakerna som vi bär på som vi bär med oss för att vi helt enkelt är människor. Släpper det ytliga av det där, det som sitter i den fysiska kroppen. Kanske i den emotionella kroppen. Och Sen observerar du det som är just nu, just här. Inte det du ska göra senare, inte det du har gjort eller som har hänt. Utan här och nu, och det är andetaget. Vi knyta an till lite andetag. Observera det. Inte kontrollera inte kontrollerade, vi har släppt Ujain. Och kanske att det kan börja bjuda in en nästan glittrande känsla, som en, ett vitt, ljusrosa ljus ut i dina celler. Och, och kanske att du kan känna att det skakar lite av, nästan som ett likorljus, som champagnebubblar ut i kroppen. Så kan Jag här, älskade engelska ordet chimi. Låt det fylla dig, fylla ditt hjärta, fylla ditt bäcken, fylla dina axlar, fylla din mun, dina käkar, dina ögon, hela vägen upp i hjärnan, hela vägen upp, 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 何してんの